nu är det alltså dags för finalen. Sista episoden med Amazonen. Vi har ju alltså hämtat bilen, tvättat bilen, polerat bilen. Vi har fixat motorn och även rekonditionerat motorrummet. Och nu börjar det se riktigt bra ut. Vi kommer visa nu den sista touchen på grejerna. Och sen så ska vi åka och prova att besikta bilen. Så häng med nu så ja, får ni se förvandlingen helt enkelt. Det är ju ganska mycket som har hänt kan man säga. Ja, nu är det feeling. Dagen innan spring meet. Går ju sådär, ska jag säga. Jag kom hem igår, men då hade jag ingen nyckel till firman, så då kunde jag inte göra någonting. Så nu gör Isak massor med skitbra saker och jag går mest runt och kuckulurar. Försöker att akklimatisera mig. Ja, men det går framåt. Vi har fått till bromsarna grej. Det är mycket som helst sist. Men vi är inte, alltså det är fortfarande mycket kvar. Det här är ju innan den totala paniken ikväll kommer att ske. Men jag tänker att motorrummet ska typ vara klart då. Och bilen ska funka. Så de här skärmarna, de kan vi bara glömma. Tror inte att det blir något. Jag tänkte jag skulle prova måla dem ikväll, men det kommer vi inte hinna. Kanske lite grann i motorrummet, får vi se. Speglar har jag hittat nya. Som vi fick typ så här jättemodifiera. Med världens absolut starkaste fjädrar. Sådana skärmspeglar. De här är typ så här. Starke Adolf kan liksom inte ens böja de här. Nu vet han. Så, men nu... Very special, long telescopic side mirror. Man ska upp på marsan, Robban. Det blir sån här, vad heter det? Vad är det man ska se med den? 10 bilar bak? Ja, det är ju nice. Kanske du kan ha en sån här luftjustering på den här också, så den kan åka upp och ner. Airride på spegeln. Vi har blinkersproblematik. Jag känns som att jag har haft det på alla Amazoner. Vi håller på att rodda i det. Jag kliver in där och tänker att det här är gjort förut. Jag kan det här. Kollar man in under så är det någon annan som har varit och gjort någon super deluxe lösning på det hela. Så jag förstår ingenting. Lite grann som här ser det ut, fast typ ännu värre. Så då får Isak helt enkelt kliva in som vanligt när det kommer till elgrejer som är mer avancerat än 2 tåtar. 3 på sin höjd kan man hantera. Ska göra inredningen nu. Om man går in och göra grovarbetet igen. Oh, au! Lowrider. Ja. Ska jag bromsa fullt eller? Är det inte så här du ska glida runt då? Nu känner jag någonting. Ska jag släppa? Nej. Ha, trångt var det. Bromsok. Ja, bromsa då. Yes, botten. Släpp. Det här är nice. Det här vet man att det blir bra. De här är ju alltid smutsiga. Skulle jag dammsugit nu egentligen, men vi provar att torka bort istället. Interior clean eller interior är ju helt safe på sån här vinyl som är ganska känslig. Gammal ja men 60-tals vinyl kan man säga, eller även tidigare, är ju rätt känslig för alkaliska starka produkter och sådär. Så då kör man på den här. Det är inte sådär supernoga hur man... Alltså som sagt, den här är safe så att det är inga konstigheter. Det är bara att dra på. Kan man låta det verka ett tag om man vill. Och så kan man skrubba lite grann, köra lite multisvamp och sen så kan man torka, eller så tar man dammsuger upp det. Sen ska man se till att komma ner här emellan, men det är inga problem nu när den är helt bakskruvad. Och sen då efter det så kör man på lite interior dressing eller satin om man vill ha det lite blankare. Very nice, very good. Det här är en riktig dammfälla egentligen. Det fastnar ju alltid massa skit i det här, men det är ju snyggt som bara den. Och sen är det viktigt att man viker undan här så man kommer åt överallt. Det är gammalt i rekonsträngen. Så. Såg det ut som det var lite färg på den här, det tycker man inte om, men det är ju
Får vi se här till exempel. Får vi se om det går att skrapa bort eller om man bara skiter i det. Men då efter den här behandlingen så får man en sån här lagom matt original feeling. Som det inte så ofta är på de här, utan ofta så är det typ så här blankt och äckligt och fett insmort med typ silikonguck 6000 gånger. Det roliga är att de här säten är ju fortfarande mjuk alltså. Det är liksom ingen... De är mjuk och följsamma. Och såna här, de brukar jag försöka ta typ en tandpetare eller någonting. Och sen så knäpper man bort det. Det brukar gå jättebra. Försöker inte slå i någonting här. Och det klarade vi bra. Så. Så. En annan grej, vet inte om du ser det. De här pappskivorna kan man köpa på VP Autoparts för typ så här skitlite pengar. Och de är alltid piss, det är gjort i papp så att det blir blött och dåligt. Nu ska vi se om vi kan starta bilen och flytta på den. Det hoppas jag att vi kan. Chock, vajern är inte i, men lite gas på det så borde det gå bra. Så, tack. Ingen chock, det ska man ha på de här. Måste alltid chocka lite här. Ja, men jag flyttar den här då. Jag tänkte att jag skulle få tomgång på honom, men kanske behöver justeras lite. Isak hade ju varit isär med förgasen ganska mycket som jag förstod det. Men det såg bra ut. Han går ju. Det går ju fint. Vi ska faktiskt. Kanske hinna ut och provköra idag. Vet man. Ja, men vi ska försöka summera hur vi snabbt fixar det sista på bilen. Det är diverse touch-up. Det ska göras, den här delen ska göras snygg. Den här listen ska vi byta ut. För att det blir ett väldigt vindbrus om man har en sån här törlist. Då kommer det vina i dörren. Samma sak med den här tyglisten här. Den är fastklämd här emellan. Så den ska vi också byta ut. Så de ligger här. Och så ska vi fixa diverse annat sista finishen. Och sen förhoppningsvis så hinner vi göra klart utsidan helt också. Det är ju sista poleringen, hybridvax och så vidare som ska läggas på. Och ska vi se om vi kan sälja den. Eller om den inte är såld så kan ni komma med ett bud eller om ni har något annat roligt att byta emot. Jag skulle sälja alla mina bilar, men det är alltid kul med andra nya bilar, nya projekt. Kan ni få den här på köpet. Skriv i kommentarsfältet om ni vill ha den här på köpet. Då kan jag skicka med den med nästa order. Free of charge. Då kommer den dela på sig där. Så då ska den här glida i det här spåret. Så tar vi lite foam cleaner eller lite olja eller något sånt där. Sen så skjuter man ner den. Så kan man också pilla in den på sidan. Men jag ska prova att skjuta så jag då kommer. Så här såg den gamla ut. Ser ut som den gamla sån här jamaicanhår typ. Så här ser det nya ut. Det ska justeras till lite grann. Men very nice. Nu ska vi bara skruva fast alltihop så blir det... Kan vi stänga den här dörren så att säga. Och ta nästa projekt. Så. Nu är vi snart tillbaka. Nu ska jag putsa av den här. Viktigt med details. Men det blir super nice. Det börjar faktiskt se riktigt propert ut. Den här var inte så proper. Den har sett bättre dagar, plus att det redan sitter den där. Så då tänker jag att då tar vi bort den här. Den hör nog inte hit ens. Det har ju varit lite kaosartat de senaste veckorna. Jag minns inte ens vart vi avslutade förra videon om jag ska vara ärlig. Men jag tror, men det är motorrummet som snart är klart nu. Mer jobb än man tänkte. Allting har varit mer jobb än man tänkte. Sen har vi haft, vi har sålt fantastiskt bra. Så att det har varit liksom väldigt svårt att hitta tiden och komma framåt överhuvudtaget. Men det började dra ihop sig. Och sen en annan rolig grej, det var att ägaren, eller han som, det var väl hans fru som ägde bilen innan. Och han var förbi
och kollade på den och varit alldeles förälskad. Så han är nog lite sugen tror jag på att köpa tillbaka den. Så det känns kul. Det får vi se då hur det blir med den saken. Men det var i alla fall en rolig liten parentes i det hela. Det låter som att jag har ett vattenfall här bakom mig. Det är så här att Amazonen har stått så länge i tvätthallen så att smutsrännan då, det börjar ruttna lite grann där så det luktar. Så jag måste cirkulera lite vatten helt enkelt. Kan ju bero på att du tömde råttbajsvattnet ur den där. Ja, så kan det också vara i och för sig. Jag ska polera det sista, ska bokstäverna tillbaks, listor tillbaks, de där ska tillbaks. Får bli en liten... jag tänkte jag skulle måla om framskärmarna. Vi putsar upp dem istället, sen får vi se om vi tar det off cam. För det blir ett projekt i sig liksom någonstans. Eller så får det vara så här tills... Ja, vi får se. Vi får se vad som händer. Men totalen blir i alla fall sjuk. Det blir ju liksom, det är en patinerad bil. Det här är inte en nyrenoverad bil med ny lack. Utan det är en rekondad bil. Och det ser ju, helheten är ju, börjar bli riktigt nice. Och det är så sjukt viktigt med detaljer. Ja, men om du tittar på fångarna, de är inte perfekt. Men de är ju otroligt mycket blankare än de var innan. Samma sak, grill, lykter, allt är ju som... Man får en bra helhet på det hela. Och då känns det som riktigt trevligt. Nästan så att jag föredrar de här gamla bilarna så här framför en... Eller alltså det är asnice med en nylackad Amazon. Men då får man ju en panik istället. Då blir det ett museiföremål som man inte vågar använda typ. När de är perfekt. Det här är mer så. Nu kan man ha den som brukis. Det är nice. Nu är det snart besiktningsläge. Vi har haft lite strul med spolarpumpen. Den här är inte original utan jag hittade en. Men det ska sitta en sån här separat pump och en ganska låg behållare. Någon sån har jag inte fått tag på. Så då kör vi med den här. Det var bara det att den inte ville funka riktigt, men nu gör den det. Så nu ska det bara vara att åka på sikta egentligen. Vi ska byta, det börjar också på att bli snyggt i motorrummet. Vi ska byta ventilkåpan nu. Det är liksom kronan på verket kan man säga. Det är ju så här lite, det är fortfarande patinerat, men jag tycker det börjar se riktigt bra ut. Och så nu är det lite lösa kablar här då. Men det är nya, kolla vilka nya fantastiskt fina soppaslangar med vakuum och soppaslangar med såna strumpa utanpå, nya tänddelar. Det är mycket som är nytt här inne i alla fall. Och plus att det är liksom, uppsnyggat och rengjort överallt väldigt noga. Förgasaren ser nästan ny ut och går ju också med en ny. Motorn går ju som en dröm. Den tickar inte, den är bara nice. Vi har rensat ut, här var det massa skit, här var det massa skit. Så att det börjar på att bli ganska snyggt och bredigt. Ser ut som det ska göra i ett Amazon-motorrum. Det är ju fantastiskt vackert det här. Dock inte helt ovanligt att det börjar rinna av de här eftersom att den är så tunn i godset så att när man skruvar ner skruvarna så blir de var det klart? Vi har nya. Där är nya. Okej, här hittar de. Så. Där då. Och nya skruvar. Som sagt, det är något otroligt vackert med den här enkelheten. Det var väldigt värt pengarna för den där då. Ja, det tycker jag. Du käkade ju för mer på McDonalds idag på riktigt. Det gjorde jag ju kanske faktiskt. Fast du var ju med lite grann också. Ja. Var det inte för den där... Vi hade ju gått jämnt ut om det inte var för den där McFlurryn du skulle ha. Jag fick ju aldrig 3 stycken. Och då ska man alltså inte dra den här för hårt för då finns det en risk att det inte blir tätt helt enkelt. Men varför den kommer ner? Vackert! Nu måste jag alltså hitta en mikrofibertowel så vi kan torka av den här också. Ja, nu har vi alltså kommit till återmonteringen av grejer igen. Den här hade ju fått en törn, den här listen, så jag fick ju tag på nya lister och den här ser inte ut som den ska. Så då har vi en ny här som är nästan bra i alla fall. Det är någon liten buckla på den, men det får vi leva med. Sen har jag även den här. Jag vet inte vilken som är bäst av dem. Den här är lite krokig hem.
De här är det är rostfria och de är så jäkla känsliga för det är precis vid ett visst tryck som man kan justera dem, och minsta lilla över så viker man typ skiten åt helskotta istället. Såna här köpte och sålde jag också back in the days när jag höll på med mina stötfångare. Och då hade man ju den här sisal eller alltså bänk på lermaskinen, så stod man och körde de här med såna här lumptrisser och hårdvax, och de var precis som nya. Och då tror jag inte heller att de såldes. De såldes inte nya. Nu finns det nyproducerade. Men det var bra stålars i de här då. Men nu ska jag nog prova att rikta upp den här lite grann. Sen går det också. Du kan ju rikta de här med... nu har vi inte tid med det här. Jag ska inte berätta om riktiga Amazon-listor. Det här är kul i alla fall. Sånt här är skitroligt att hålla på med. Det var bara det jag ville säga. Köp chrome polish och fixa det. Det är bara att smörja på lite grann så är det borta. Alla bucklar är borta så. Ja, men den här är ju alltså rostfri. Nu är det lite färgstänk och skit på den här sen ja, jag vet inte. Men den här polerar vi som resten av bilen. Så sista varvet så då polerar vi av de här listorna också. Det kommer bli nice. Ja, men då har vi kommit till den här delikata listmonteringspunkten. Att jag ska sätta lite hål här. Så där kan man hålla på med all evighet om man vill göra det och mäta på millimeter. Utan man bara bestämmer sig att det här är bra. Det ser bra ut. Det ser likadant ut på båda sidor. Så tar man en sån här overhead-penna. Det är också typ... går ju att diskutera om det är rätt sätt. Men för mig är det funkar bra. Där och en där. Så. Hur känns det att borra i en svensk? Det känns hårt. Det är inte lika mycket plåt som det är i skevan, men det är ju väldigt nice. Det är rejält. Och sen, du som inte är i Amazon-svängen direkt, så är det ju, det var ju jättevanligt med glasfiberskärmar. Så när du bytte skärmar så bytte du till glasfiber. För det rostade ju inte och det var ju typ nice då, tyckte man. Men det är inte så nice. Så att det är fräscha plåtskärmar fram är inte skitvanligt. Liksom, att vi satte på. Så. Very nice. Nu är det alltså, det är bara den här kvar. The last piece of the puzzle. Det här är den här de snor i södra Sverige. Den stoppar man in så här. Det här är rätt nice. Det är liksom en gjuten aluminium. Jag tror att det är aluminium i alla fall. En gjuten... det är så fint. Du sa att det här var guld till mig. Ja, men det är gjuten guld. Jag har sett att jag sneglar på de här. Tänkte sno dem. Sätta dem på Mercan. Det vore nice. Och sen så är det små såna här bläck på insidan som man trycker fast. Och det är inte det lättaste. När man är inte så... Man måste liksom göra invertering. Så fort man vänder på näven, då fattar inte jag någonting. Då slutar den fungera. Jag får klaustrofobi typ. Så. Nu så. Volvo. Sån teknologi! Invändigt också ska vi kanske göra en liten avrundning, tänker jag. Ja, men det känns bra. Nu är vi på gång. Det är Polish and Sealant, hybridvax, lite däckgucka, på med navkapslarna bak. Tyvärr så var det olika navkapslar. Jag tror att jag kan ha sådana dekaler på kontoret. Så jag går och kolla det nu. Det är ju bra att ha grejer så att säga. Här. De här kan ni köpa av Stefan och med oss. Jäkla design. Dra ett PM till han eller kolla upp han någonstans, så hör ni av er, så är det bara att beställa. Nu följer alltså Polish and Sealant-steget. Vi kör med en medium trissa. Techpad. Tyvärr är Polish and Sealant slut. Lämpligt nog, men den ska komma till veckan. Hoppas jag verkligen. Och Buffing Cloth kommer i ett litet nytt format också. Ska komma till veckan. Senast 2 veckor bort. Men det här är typ världens enklaste produkt. Är bilen fräsch, då är det här perfekt att underhålla med. Då kan man köra den som enstegare. Men du häver på trissan, du jobbar ut tills det typ inte syns och sen torkar av lite lätt överflöd. Så det är bara det. Det är faktiskt värt att nämna att den här produkten funkar ju också svinbra att göra rent rutor med, och sen får man ju ett visst skydd och avrinning på rutan. Så den är väldigt... Nej. Så. Det var, man kan inte trixa och balansera den så där, det gick inte. Jag trodde det.
att Tristan ser ut så här när du polerar en solid bil är ingenting konstigt, utan det är ju alltså färgen, pigmenten i färgen som hamnar på Tristan. Ja, nu börjar det alltså verkligen dra ihop sig. Nu ska vi slänga på hybrid, torka av det lite snabbt och sen så ska vi försöka se till och ja, vi får se om vi kan komma in på någon drop-in besiktning. Men det här är inte svårare än att man lägger på och sen applicerar man så här. Inte för tjockt men inte helt supertunt heller. Sen så hur man vill lägga på det spelar ingen roll så länge det täcker. Sen lägger man en panel och sen buffar man av när man har gjort det och sen fortsätter man så hela bilen. Det här är alltså ett Carnauba-vax med liksom keramisk inblandning kan man säga, så att det får en väldigt fin glans och en otroligt fin avrinning också. Går också att lägga på alla liksom blanka och rutor och vad man nu vill lägga på krom och så vidare. För att fira att jämtländska sommaren är här och att vi får hålla på och putsa på gamla veteranbilar, så hybrid 15%. Har ni inte testat den tidigare så är det ett väldigt bra läge att göra det nu, och har ni gjort det så kommer ni säkert vilja komplettera upp lite grann så ni har en till burk. De här räcker ju väldigt länge, ska tilläggas också. Men 15%, hybrid 15, in och handla, arcticlean.se. Det är ju en nice feeling någonstans. Det här är verkligen så här old school. Just de här paste wax produkterna funkar också väldigt bra att göra rent, eller både göra rent och behandla gummilister med. Såna här gamla klassiska riktiga gummilister. Ja, men det är bara hybrid på gamla bilar. Det är rent känslomässigt helt enkelt. Nu är det final touch på inredningen också. Chrome polish på tutan. Den här var ju ganska, som ni ser, oxiderad och ful. Då gnuggar man lite grann så här då. Nu är det ju nästan bättre egentligen att låta det ligga på ett tag så att det får lösa upp de här små rostporerna som det är. Men det här får duga bra. Kan vi köra en liten 50-50 här bara. Typ sådär, så ser man ju direkt en ganska stor skillnad. Ja, då ska vi prova att få igång den här också och åka och besikta. Han låter väldigt, väldigt fint. Riktigt bra. Ja, men det här funkar ju fint. Nu är det bara på en, Robban. Då beger vi oss då. Ja, nu drar vi. Hur fan ska man ta sig in här då? Ja, det är bara på en. Ja, ska vi se. Ja, här var det Så liten så. Nej, men se på fan. Jag har aldrig åkt en Amazon. Är det så? Nej. Man går ungefär som Amazonerna brukar. Ser ut som att tankbrädan funkar till och med. Ja, det är fan. Inte dåligt. Nice! Det är som att åka Merca ungefär. Okej. Nej. Kommer inte längre! Jävlar. Nej! Ja, tog han. Jo, nu! Vad fan gör jag sådär för då? Det är taskigt med soppa bara. Nej, men det borde inte vara. Det där var ju roligt. Tog oss inte längre än Jag där. vill se. Nu är han sparkar igång igen, men han kommer inte dö. Men undrar om vi ska stanna där uppe och fylla lite soppa, men det borde inte vara det. Jag hade ju stående och gå en stund när jag fick igång den också. Vad skojar inte. Ja, jag tror det. Vi vill bara testa oss. Nej, det är som att stå dit med sig själv. Han har bakom en jävla kupa. Men varför gör han sådär för då? Tanka lite. Ja, vi provar. Nej, det är ju... Det var inget. Det var det upp för lite Men du- soppa. Kan det vara så jävligt alltså? Men det är så lite soppa är det inte om det där stämmer. Ja, så vi kom 500 meter. Så luktar det brand.
Här är det snyggt och prydligt i alla fall. Inget som... Här låg en skruv däremot. Undrar vart den har. Det är bra att veta. Det är bra att... Så, har vi fixat det problemet. Så där. Vad kan det vara som håller? Ja, men det kan vara så att det är lite soppa igen. Det är inte säkert att tankmätaren funkar. Den... Nu så den där in. Det var ju stereo i alla fall. Kommer vidare. Jo, nu är det bara åkt. Men det var ju ingen... Jag tror inte riktigt på det om jag ska vara ärlig, men vi får se. Nej. Så det. Kan ju vara med en drane som spökar i förgasaren också. Frågan är om man ska våga. Ja, det var åka. Vi får se vart vi är. Och sen har vi också lyckats buckla upp tanken så att det kan ju vara något... Ja, det. Vad har vi gjort det? nej, det har vi inte gjort. Det var bara skoj. Lite skojsigt. Med det. Nu stänger vi av kameran. Lite ångest. Tror du att den kommer gå igenom? Ja, det gör jag. Men jag vet inte, för det är bromsen här som är lite lurig. Men det känns ändå stabilt. Dropp-in stängd. Jag vet inte om man får köra till drop-in eller man måste boka vad heter det för om man ska besikta. Alltså om man ska besikta när det kör förbud på den. Faktiskt ingen aning. Vi gick bet, tyvärr. Det fanns ingen som kunde besikta. Det är i och för sig kanske inte skitkonstigt klockan 24 på en fredag. Det känns som att vi får skjuta kvar. Men vi har ju varit ute och provkört bilen. Den har slutat funka. Den har börjat funka. Nu verkar det som att den funkar. Så det är ju inte värre än att vi får skjuta upp den delen tills på början av nästa vecka. Men det skiter vi i nu. Utan nu är bilen färdig i alla fall. Den kommer gå igenom besiktningen, det är jag ganska säker på. Om den inte gör det så fixar vi det och sen så gör vi en ombesiktning. Och som ni ser, den ser riktigt nice ut. Den har en riktigt fet sån här husvagnsspegel. Sticker ut. Ja, men det här är alltså slutet, eller inte det verkliga slutet, för vi ska ju besikta den och sen så kommer den att säljas också. Men det sista vi får se i alla fall ska jag tro av Amazonen, och det gör vi i Jämtlands absolut bästa sida. Det här typ alla som tar bilbilder i Östersundsområdet, de åker hit och tar en bild på sin bil. Och det finns en anledning till det. Det är att man ser hela Storsjöflaket, man ser Bydalsfjällen, Åreskutan. Och det där kommer... Och den här fantastiskt vackra Amazonen. Så det här är ju fint alltså. Livet är gott. Bilen gick, det fick soppatorsk, ja, som ni säkert ser. Och sen så har den gått alldeles superfint sen dess. Och nej, det blir en besiktning nästa vecka och sen så hämtar vi in nästa projekt. Vilket jag tycker är svincoolt. Det är en riktigt nice bil som kommer. Så det ska ni få. Det är också typ ett barn find, men vi har tyvärr inte dokumenterat när vi hämtar den. Men tack för att ni kollade. Prenumerera
på vår YouTube-kanal. Följ oss på sociala medier, Instagram, TikTok, Facebook och så vidare. Så ses vi. Sen så Arcticlean.se är alltså en webbshop där vi säljer produkterna vi använder när vi fixar bilar. Så gå gärna in där, kika, gärna handla. Det är nice. Väldigt bra grejer. Tål så att testas och jämföras. Ha det bra nu. Ha en trevlig sommar. Hej på er.